träffade så att de ville följa. Tacka tampen där med. Dykarna tog upp en flaska som de iakttog på botten, en liten spricka. För så tyvärr när den har kommit upp här nu till ytan så sprack den lite där uppe. Det vet jag inte. Den jäser ju fortfarande. Ja, det bubblar i den faktiskt. Det ser bubblorna. Men det visar sig då att det bubblade upp och fanns skum och bubblor. Och det rann över då lite grann utav det här. Så att man har då smakat lite. Det verkar som att det är öl. Ja. Vi såg då att det fanns åtminstone gästceller intakta. Och sen fanns det också sådana här bakterieceller. No, jag har för mig att uppdragsgivaren gärna skulle försöka producera nytt öl. Well, it's a living dinosaur. It's a living dinosaur for the history. Well, it's a big discovery. It is. It really is. I think it's important for even the science to get more knowledge about how we brew beer and from what we brew them.